Avsnittet heter Ekohunder. Jag läser helt enkelt vad Matematik 5000-bok har skrivit, hur de definierade ekohund. En ekohund är ett matematiskt påstående som innehåller en likhet, alltså en hel mening om man ser så. En ekohund innehåller en eller flera obekanta variabler, så det behöver inte vara x hela tiden eller y hela tiden eller ab. Det kan vara x och y, a, b, c eller vad. Men det är jätteviktigt hela tiden det vänstra ledet, som vi ser här, det vänstra ledet är lika med det högra ledet. Ni har gjort det här i matte 1a eller matte 2, matte 1b eller matte 1c redan. Så jag ska gå lite vidare då och lösa några exempel och förklara i samma veva där. Här är två exempel här. Jag ska bara flytta den här så att vi får plats där. Jag brukar säga till mina elever att lösa ekvation är samma sak. Eller det motsatta som gäller. Alltså addition har motsatt subtraktion. Multiplikation, division. Eller tillvärt. Och sen, ofta så är det att den som man vill bli av med direkt är det addition och subtraktion. Och sen multiplikation och division och sen kommer upphöjningarna och sen parenteserna. Det är nästan en prioriteringsregel i omvänd form om man säger så. Så börjar man hela tiden i addition eller subtraktion. Som vi ser här, vi har i A, om jag kanske påpekar där nu då. Om vi har A där, det här 3x plus 7 är lika med 19. Ser ni här? Mellan 3 och x egentligen det finns punkter och det är det multiplikation. Man brukar inte skriva där, vi har lärt den i ettan. Och det betyder att det är positiv 7 som jag vill eller plus 7 som jag blir av med. Vårt mål hela tiden när vi löser en ekvation är att det bara ett x här, alltså ett x. Eller ibland skriver man bara x är lika med. Men det är x där. Betyder ett x egentligen. Så jag vill bli av med. På vänster led så har jag 7 och 3 som jag vill bli av med. Och jag ska göra så att det blir motsats. 7 vill jag göra det till 0 egentligen. Så hur gör man det? Men titta nu då. Positiv 7 motsats på den är negativ 7. Och sen man säger så här, allting som du gör upp till vänster av ekvationen, ni måste göra den till höger också. Så har vi ibland, jag har en elev som har delat upp den här på något sätt. Alltså vänster led på den här delen och höger led där. Det är den som han gjorde. Hon gjorde, det var en hon. För att förstå egentligen. Ni kan än göra det eller ni behöver inte göra det om ni vill inte. Men det är hjälpmedel kanske för de som verkligen behöver det. Så negativ skydder på andra, på höger. Vi måste göra exakt likadana. Negativ sky också. Ser ni att positiv sky och negativ sky, den blir noll. Så egentligen det är bara 3x kvar där. Bara 3x kvar. 3x är lika med. Som ni ser nu, det är 12 som är kvar där på höger led. Och då ser vi att 3 multiplicerar med x. Jag vill göra 3x till 1x. Som ni ser här, 1x bara. Så om man dividerar det med 3. Alltså 3 dividerar med 3. Motsatsen till multiplikation är division. Så har man 1 redan. Så har jag 1x redan här nere som ni ser det.
Men allting som jag gör till vänster, från, i vänsterled, så gör jag också till högerled. Så här gör jag fyra. Man kan testa hela tiden. Vi provar en liten stund. 3 multiplicerar med 4 är 12. Här nu då. Plus 7 är 19. Det är rätt. Jag brukar rama in dem eller sätta in dem i ruta så att jag vet att det är mitt svar. Okej, när man ser i B nu då, jag har i B. Ni ser två olika där. Vi har en subtraktion, eller så negativ. Och en som är division. Som jag sa från första början, vi får börja hela tiden med addition och addition och subtraktion. Så vi har subtraktion där, minus 1. Och motsatsen till det har vi positiv 1. Och vi gör också på andra sidan positiv 1. Så vi har x dividerat med 2. Den här blir 0. Jag brukar stryka den. Är lika med 9. Addera med 1 är 10. Och sedan, vad ska jag göra mer? Ja, vi har division där och motsatsen till division, sa vi, är multiplikation. Så jag vill ha den här. Just nu är det en halv. Jag vill ha samma sak i ettan där. Ser ni att jag har tre där uppe i täljaren? Jag har också tre i nämnaren. Just nu jag har ett i täljaren. Jag vill göra den till två, helt enkelt. Så jag kan multiplicera den med två. Men den som du måste göra, den här är rätt nu, den som du har gjort till vänsterled. Men du måste göra också till högerled. Och när man är klart med den, de två och två, blir det ett egentligen. Så har du x där, är lika med 20. Vi tar en liten stund och tittar. 20 dividerat med 2 är 10, minus 1 är 9. Om ni tittar på, om ni vill kontrollera om det är rätt. Ska bara flytta den här igen. Okej, se. Vi har 9x minus 4 är lika med 5x plus 12. A och B, de kan vara enkla att göra. Men här har vi två. Vi har x till båda ledet då, leden. Hur kan man göra det? Oftast, enklaste princip är att man flyttar eller man tar bort den minsta. Man ska göra noll det minsta. Alltså mellan 9 och 5. Är det 5x är det minsta. Jag vill göra den till noll. Alltså positiv 5x för att göra den till 0, minus 5x. Och jag gör också på andra sidan. Och sen, de flesta elever har bråttom. Och så räknar de direkt. Men jag brukar göra så här att jag räknar nu. 9 minus 5x är 4x. Och sen skriver jag den som är kvar. Minus 4x är kvar. Så skriver jag om det. Och sen, den här är 0. Den försvann på något sätt. På den sidan, på det ledet. Så har vi 12 där kvar. Så ser ni att den 9 nu är nästan lika som den vi har i A. Det är bara positiv och negativ som är skillnaden då. Så har vi positiv 4 där. För att bli av med den så tar jag positiv 4. Ah, förlåt, vi har negativ 4 där. Så att bli av med den, vi har positiv 4. Vi gör också exakt samma på andra ledet. Högerledet då. Så har vi 4x. 4x är lika med 16. Och så har vi 4 multiplicerat med x nu då. Och motsatsen till multiplikation är division. Så gör jag så här nu. Jag vill bli 4x blir bara x här nere. Så jag måste dividera det med 4. Därför 4 dividerat med 4 är 1. Och gör jag också till högerled då. Så har vi 4. Försök att kontrollera om det är rätt. Okej,
Den här, många elever tror att den är den högsta. Jag är i D nu. Och 2 är mindre. Men kom ihåg att det är negativ 4x. Alltså om man pratar om temperaturen där, det är kallare. Så det är mindre. Så jag brukar flytta, det är den som jag ska göra till 0. Så alltså negativ 4x, jag ska ha positiv 4x, positiv 4x. Så har jag 60. 60 är lika med, den här är 0 nu, 6x. Många elever kan inte fatta att x är på höger led och de konstanterna är på vänster led. Om ni kan inte göra det, så flippar ni bara. Flyttar ni. Det är samma som två barn som leker. Det är gungan då. Balansen så att de bara flyttar. Det är samma sak här. Så där lär man det med 6 som vi har gjort hittills, Anna, från de olika exempel som vi har gjort. Det här blir 1 nu. Så här är vi bara x är lika med 10. Testa noga om det är rätt. Ja, så ser ni att det inte är x nummer. Det har vi. Här har vi y istället. I e. Och sen vi har också parentesen där. Som vi har sagt förut, om det handlar om parenteserna, då måste vi multiplicera in. Och det ska vi göra. Den här tvåan måste multiplicera in först innan vi kan göra någonting. Så har vi 5i är lika med. 2 multiplicerar med i är 2i. 2 multiplicerar med negativ 3 är negativ 6. Och sen så vi att vi måste välja mellan de minsta som vi ska göra till 0. Så till exempel har vi 2i som är mindre, så vi ska göra den till minus 2i. Minus 2i där också. Jag ska återgå till grön penna så att det är samma sak från första början. Samma färg från första början. Så 3i, så det här med minus 2, så det här med 2 är 3i. Är lika med är grön, så jag ger. Och där går till grön. Så har vi 3i är lika med negativ 6. Den här blir 0 nu. 3i multiplikation. Motsatsen är division. Så dividerar vi med 3 så det blir 1. Multiplicerar vi också den här med. Så har vi i är lika med. Ser ni att negativ och positiv när de inte är lika. Det är negativ 2. Alltså 6 dividerat med 3. Det är samma sak här. Vi måste multiplicera in. Vi ska använda rätt igen. Men däremot vi måste använda negativ 2 istället. Inte positiv 2. Så har vi x i början. Jag ska inte röra den. Jag skriver som det är. Negativ 6. Alltså negativ 2 gånger 3 är negativ 6. Och sen negativ 2 gånger negativ 2 är där. Positiv 4x. Jag menar 2x då. Är lika med 9. Så har jag 1x här. Som ni ser. Och jag har 4x här. Förenklar jag. Har jag 5x. Minus 6. Är lika med 9. Jag har negativ 6 just nu. För att bli 0. Så att den här negativ 6 blir 0. 0 så adderar jag. Adderar jag 6 istället. Skriver 6 där. Så skriver plus 6 där. Plus 6 där. Så har vi 5x. Är lika med 15. Dividerar jag med 5. Därför jag vill ha den bara 1x. Sen dividerar jag också den här med 5. Så får jag 3.